Vi befinner oss i Vikingstad på Kevins pizzeria. Topp jävla norts, alltså här. Ja, ni ska få följa med in, alltså här finns det allt. Welcome to Disneyland! Varför är vi på en pizzeria, undrar ni? Jo, men va, det där hittar man folket, där hittar man pulsen, där har man det roligt, Robban! Jajamän, ja, för inne på krogarna i stan, ja, det är ju en tätort i Linköping, där det alltså står där och köa och trängas och varmt och kvalmigt och... Jag trivs bättre på pizzerierna ändå, så är det. Det är hjärtat för mig, nej. Så. Men... Fan, vi kommer ju aldrig in på krogen. Test nu! Ja, det... Ja, men vad bra väder då idag. Såg när det var så roligt. Han är min stamkund. Han kommer och dricka här och titta på hockey och ta lite pruttar och jätterolig. Och, men ibland blir det tokigt, men det är han är snäll faktiskt. Här kommer prutt nummer 1. Det är jätteroligt. Sen han fortsätter till nummer 7, prutt nummer 7. Det blir jätteroligt. Alltid han säger från början, det blir lugnt. Men sen kommer, det blir fortsätter till prutt nummer 7, 9. Det är jätteroligt. Okej? Okay? Det är liksom inte jätteviktigt, men det är positivt. Det är en stjärna i kanten med lite fullständiga rat-a-rights. Så det har man här på Kevins. Jajamän. Man står och väntar på en calzone kanske. Då kan man ta en liten skumraket. Jävla mycket roligt. Skål. Skål. Ska vi bryta det här? Va? Ja, ska vi köra en till? Det ser väl overkligt ut. Det ser ut som jag har druckit av, vet du. Jag dricker upp en här nu så tar jag en ny så ser det verkligt ut. Jag tänkte på tagningen. Vadå utanför budgeten? Nej, men cykla runt och göra pizzeria resan, det kan vi göra. Köp en till då, för fan. Ja, men första programmet kan vi inte... Budget. Ja, då duger den där tagningen. Ja, då gör vi ingen fler. Yes! Jävlar! Lähel! Yes! Robban! Va? Det här var bra, jag sa ju det. En doft av Hawaii med smak från Mexiko med lite jalapeno och lök. Fy fan vad härligt! Skål, Robban! Ingmar, din fru ring. Du ska gå hem. Vad sa du? Din fru ring, du ska gå hem. Jesus nu! Du, säg, hälsa att jag inte är här just nu. Ingmar hälsar att han inte är här. Give me five. Ja. Jävlar, det kan man lita på. Skål, Robban. Det var klart bästa idag. Skål. Nu är vi på pizzerian. Jajamän, nu har vi varit på den lokala pizzerian i Vikingstad. Nu ska vi lämna lite betyg och det kommer vi göra under den här resan på alla pizzerior. Och ja, mitt betyg till denna pizzeria i Vikingstad i Östergötlands län, Kevins, 100%. Va fan, den sista pruttan. Vad blev det i matchen? Fan, skit i det här, sista pruttan. Det är bra sprutt i näven. Ja, men du. Fan, de har öppet några timmar till. Ja, men går väl att klippa här och nu så vi... Ja. Ja, vi går in en sväng till, vi jag och Robban. Och så kan du, vi låtsas att vi går. Ja, men det kan de klippa till sen. Vi... Ja, nu går... Hej då. Hej, nu går vi hem. Nu är det klart. Knappa av det där. Gå in. Fan, gå in.